Tack, herr ordförande. Jag vill inleda med att instämma i Bo Franks yrkande, det vill säga att bifall till vårt gemensamma alliansförslag som vi idag presenterar för fullmäktige här. Och jag ser senare fram emot en ganska spännande debatt, hoppas jag, där det är min förhoppning att vi får höra åsikter och tankar ifrån alla de fyra oppositionspartierna. Fullmäktiges budget är då kommunens viktigaste styrdokument. Här anges ju förutom de ekonomiska ramarna också de mål och prioriteringar som vi i alliansen vill göra. Och debatten här idag och senare beslutet lägger ju då den viktiga grunden för det fortsatta arbetet. Men jag är ändå ganska övertygad om, och det handlar ju liksom om kommunens allmänna styrning som vi många gånger har diskuterat här, att det är i nämnder och styrelser som det faktiskt sker någonting. Det är där som fullmäktiges intentioner har möjlighet att förverkligas. Det understryker jag gärna, och i det här fallet ska jag lite självgod rikta mig särskilt till mina allianskamrater och påminna om detta, att även om ansvaret för de olika områdena varierar mellan nämnder och styrelser, så är det alla nämnder och styrelsers ansvar för att förverkliga hela fullmäktiges budget. Som Bo och även Gunnar tidigare varit inne på, så går det på många sätt väldigt bra för Växjö kommun. Vi har en välskött ekonomi. Vi har goda skatteintäkter, och det finns ju alla anledningar att tro att de kommer växa även kommande år. Vi har en bra befolkningsökning och haft under lång tid. Och det är ju framförallt den här befolkningsutvecklingen som också har gjort Växjö till en bra stad, en spännande stad och även en rik kommun. En fortsatt befolkningstillväxt i Växjö är, i hela Växjö kommun, är en viktig fråga för Folkpartiet, en viktig fråga för alliansen, och jag tror det är en viktig fråga för många andra partier. Och den här expansionen är ett självklart mål för oss. Det är genom den här expansionen som vi ändå har råd att genomföra de satsningar som vi har gjort. Och då är det naturligtvis också viktigt att Växjö i framtiden även är en attraktiv kommun att flytta till, att bo kvar i, men kanske framförallt för yngre människor som bor i Växjö att flytta ifrån, men också vilja flytta tillbaka till. Även om det går bra för Växjö kommun och befolkningsökningen i grunden och positivt, så innebär det också stora utmaningar. Expansionen och befolkningsökningen ställer stora ekonomiska krav. Det handlar ju både om investeringar i något som ligger mig varmt om hjärtat, förskolor och skolor. Men det handlar ju minst lika mycket om kanske lite tråkigare områden, infrastruktur, alltså mer, titta på Anna höll på att säga tekniska detaljer, men det var ju väldigt dumt sagt om. Jag har redan lämnat manuset. Kollektivtrafiken är också något viktigt. I det här sammanhanget vill jag också nämna det liksom hållbarhetsbegrepp som vi ju allt mer och många andra kommuner arbetar med, som ju inte bara handlar, eller som ju infattar flera olika perspektiv, där vi både talar om en social, ekonomisk och miljömässig hållbarhet. Och det avspeglas också mycket väl i de hållbarhetsindikatorer som vi följer arbetet med. Två områden vill jag dock särskilt peka på där vi har mycket att göra. Och det handlar dels om olika integrationsfrågor, och det handlar om barn och ungdomar. De här frågorna är på inget sätt nya, vare sig för alliansen eller för Växjö kommun, utan de har ju under de föregående åren varit högt upp på agendan. 2010 var ju som bekant mångfaldens år, där vi inledde implementeringen av kommunens nya mångfaldsprogram. På de övergripande träffar med kommunledning, med politiker och ledande tjänstemän, så fick ju framförallt integrationsfrågorna ett stort utrymme. Det är viktigt att vi behåller det arbetet och den grund som där lades och fortsätter jobba med det. Under 2012 så kommer ju särskilt barn- och ungdomsfrågorna vara utpekade som en central del i mångfaldsarbetet. Det är heller inget arbete som inleddes nu, utan det startade ju delvis med den konferens vi hade på konserthuset, den Fryshusandan. Och barn- och utbildningsfrågor kommer också vara centrala på det strategisamråde som vi återigen har med kommunledning, politiker och tjänstemän i augusti månad. Jag tänkte stanna där just nu och
som någon allmän så här debattteknisk deklaration så kommer jag naturligtvis återkomma till många skolor och utbildningsfrågor. Och min ambition är att sköta om dem under målområdet barn och utbildning. Tack!